I de studier som vi har gjort har vi kommit underfund med att det finns en ganska enkel mekanism. Nämligen säljaren som försöker förstå sig på kundens logik trampar ofta i en fallgrop. Och den här fallgropen är hur man frågar. Som man frågar får man svar. Och om man inte är väldigt uppmärksam på att den här frågan som man ställer styr kundens svar, så kan det hända att man bekräftar det man så att säga visste den från tidigare. Så det som är väldigt viktigt är att man låter kunden berätta hur de ser på sin situation, vad som är viktigt för dem, vilka processer de sysslar med. Och på det här sättet kommer de automatiskt de facto att avslöja sin logik. Och det gäller det bara att ha stora öron och kunna lyssna. Det här har vi också kunnat konstatera i ett av de här fallen, att i och med att säljarna blev uppmärksamma på att det här är en viktig sak, så var det inte så svårt att ändra på sitt beteende och lyssna bättre. Tänker vi månne på kunderna på rätt sätt? Förstår vi att deras logik inte nödvändigtvis är samma logik som den vi har?